vilka färger det börjar vara ute, Mickis. Jag vet, det verkar sjukt. Ja. Det är verkligen höst nu. Ja, men verkligen. Du tänkte ställa de här grejerna bara. Du vet att vi har en diskmaskin där. Ja. Ska jag visa dig hur man gör? Visst är det sjukt? Man gör så här. Nej, fy vad dryg du är nu. Man öppnar. Titta, så här, kolla. Vad finns det här? Jag gör det normalt och jag tar ner din skit också. Vadå min skit? Vem är det som spiller? Det är ju jag. Men varför stod det där då? Jag bar upp det. Jag var stressad till det. Och den här? Finns det en liten lucka här nere? Du kan ställa den. Okej. Hur mår du annars då? Jo, bra. Ja, kul. Ja, jag är ju lite så här sliten. Kört hårt den du då. Ja. Ja, vad är det som luktar där nere? Det luktar, jag vet inte vad. Är det målarfärg eller är det... Ja, det är min nya parfym. Nej. Min eau de cologne. Nej, men sluta. Som heter Yamalub. Nej, vad är det som luktar på riktigt? Ja, det är en kedje... Ja, det luktar väldigt starkt. Ja. Ja, men den är stark. Jag drog på den precis där nere. Sorry. Mm, jag kände det. Jag tänkte på den nu när jag också kom in. Ja. Ingen nice alls. Nej, det är ingen nice alls. Sorry. Nej, men nu har vår lilla mysdel blivit. Jajamän. Eller klar. Jag vill ha lite mer alltså detaljer typ så här, på den här. Alltså en lampa vill jag, men ja. Den kommer snart. Men hur fint är det inte? Och vi inveg faktiskt den här. Säger man inveg? Invigde. Nej, jag vet inte. Jag undrade. Gud, för vad konstigt det lät. Ja, inveg. Ja, men vi inveg den. Ja. Nej, gud. Ja, jag vet. Ja. Samma. Hittas upp i kommentarerna. Ja, invigde alltså. Kanske. Vi invigde den. Men visst är det nice? Det var ju jättetrevligt att sitta här i fredagskväll. Det var ju verkligen det. Med ett glas vin. Ja, och vi tände vår Vauni. Ja, nu har vi tänt den. Ja. Vauni. Så jäkla nice. Vi kan ju visa lite senare hur man gör, för vi brukar tända den varje kväll nu. Morgon ja, jag gör det. Du har inte fått genomgången. Nej, jag har inte fått genomgången, så det kan ju du lära mig. Men varje morgon och kväll. Men hur nice blev det där? Ja, men jättefint. Ja. Jag kan här länka... får vi ta fler kvällar. Ja, det ska vi göra. Men mattan är i alla fall från Jotex. Jag vet att ni kommer fråga. Bordet från Swift och de här, Sofa Company. Och det är det här. Folk trodde ju typ att vi satt och bara tittade in i staketet här. Staketet, vad säger man? Ja, räcket. Men det är ju faktiskt mot planen. Ja. Och sen kan du snurra så här. Det är det här, folket. Exakt. Så kan du ju sitta och titta ditåt om du vill. Jag tror inte att man har förstått det. Alltså att det är snurrstolar. Nej, precis. Nej. Och det är ju det vi ville ha med den här ytan. Ja. Vi har tänkt på allt, såklart. Och vi märkte verkligen det när vi satt här. För det var faktiskt första gången som vi riktigt... Ja, men det är för att det inte har varit något. Nej, annat här. Inte innan, liksom. Vi har inte ens haft ett bord eller matta. Eller... Det är skitsoftare. Och speciellt det här, jag är kär i det. Elementet eld. Ah. Att ha det i hemmet, det är sånt sjukt det är lugn. Det. Ja. Det är stor skillnad. Ja. Jätteskillnad. Och det är ju också därför att vi inte... Vi valde ju att inte ha... Visste du att vi hade det i bygglovet? Nej, visste jag inte. Alltså öppen braskamin. Liksom. Men då kunde vi inte ha solceller? Nej, det är ju bara att ta bort en solcell. Ja, men det var ju onödigt. Ja, det är onödigt. Ja, vi vill ju ha jag åkte ett nytt hem och vi är högst upp. Ja. Det blir varmt ändå. Ja. Och den här ger ju faktiskt det gör värme. Det gör den. Bioetanolkamin liksom. Men vi ska väl åka hem till barnen snart? Det ska vi göra. De har ju börjat filma in egna YouTube-klipp. Valles telefon är kopplad till min telefon. Så jag får ju alla klipp han filmar. Aha, okay. Så han kör ju sin egen YouTube nu. Oh, vad mysigt. Yeah. Fast alltså inte ute på YouTube. Nej, i sin egen det får telefon. Han lugna sig lite med. Ja, så det är kul. Men de åker och väntar innan vi lagar lite middag. Precis. Du har rätt att det luktar ganska mycket. Jättemycket. Jag får vädra ur lite. Ja, vidrigt är det. Ja. Hörru, vet du vad jag tänkte på också? Nej. Jag håller på att göra klart renderingen. Ja, för här nere. Det måste vi visa sen. Ja, det kanske vi visa, i nästa video. I nästa video visar vi det. Det är lite saker som jag tänker på som vi skulle kunna ändra. Ja. Nice. Ja, riktigt bra. Nu kom det barnen. Nu kör vi. Hej barnen. Hej. Har ni haft det bra? Ja. Spelar du in i YouTube eller? Ja. Det ryktas väl om att du gör också... Ja, du filmar egna filmer. Ja. Tycker du det är kul? Ja, och sen när jag får VR, då kommer jag spela. Okej. Okay. Bra. Ska han få VR eller vad jag vet tänker? Att vi har inte pratat om det. Nej. Jag vill verkligen ha VR. Ja. Vad önskar du? Nu är vi på väg hem.
Vi är... Jag är svinhungrig. Ska vi laga mat? Ja, vi gör det direkt. Ja. Jag är också hungrig. Ja, jag är hungrig, mamma. Är du också hungrig? Mm. Då lagar vi mat. Jag är hungrig ikväll. Kolla igenom hålet. Blir det för smarrigt idag då? Ja, och den här delen av YouTube är i samarbete med HelloFresh. Och ni som har kollat länge vet ju att vi har kört HelloFresh länge. Och hur nice är inte det? Ja, jag älskar det. Ja, det blir liksom varierad mat. Det är inte bara samma hela tiden. Och det är liksom, nej, alltså jag älskar det. Och idag ska vi göra en italiensk räkrisotto. Den har faktiskt Livia valt. Ja, precis. Ja. Så den blir det idag. Titta på den här. Alltså jag är så hungrig idag. Jag var hungrig till lunch. Ja. Mega hungrig nu. Ja, jag är jättehungrig. Och för er som inte vet vad HelloFresh är då, eller som har missat det, vilket är helt sjukt, så är det att du beställer hem, alltså det är ju som ett abonnemang. Och du får ju som mat, alltså färdiga recept. Och mer, jag kan visa, vi har ju en kvar nu, som vi ska visa er. Och då får man ju liksom allting i den här påsen. Mm. Som matchar recept, alltså du kan ju inte göra fel. Alltså kolla här. Och kolla där. Supersimpelt. Ja, nej, den går inte att missa. Nej. Och sen får du ju även då en kylbox, så den du kan ha i kylen. Jag brukar lägga in allting i kylen. Ja. Och det kommer liksom hem, du får välja på typ söndagar. Till exempel kan man ju sitta och välja alla sina recept. Och sen kommer de hem. Mm. Och sen är det bara köra. Magnus, jag har faktiskt hört att väldigt många av folk vi känner har börjat köra mycket. Jag vet. Ja, det är kul. Ja, det är kul. Alltså, de flesta kör ju det. Jag vet, min mamma kör ju det. Alltså, alla typ kör det. Mm. Och våran kod då, innan vi sätter igång med matlagningen, den är JM1359. Förstår du varför det är 1359? Nej. För det ger alltså, 1000, alltså upp till 1359 kronor i rabatt. Oj. På era fem första boxar. Ja. Bra va? Grymt. Bra, nu kör vi. Det ser så gott ut. Åh, gud, jag är så hungrig nu. Ja. Åh, vad gott det ska bli. Okej, ska jag ta första tuggan? Jag smakar på riset här. Du är ju en risottoälskare. Mm. Åh, gud vad gott. Var det? Mm, fantastiskt. Riktigt nice. Gud vad nice. Det bara vattnas i käften. Mm, jag förstår det, du är jättehungrig. Men då drar jag bara koden en gång till. Och den är ju JM1359. Så kan du då alltså få upp till 1359 kronor rabatt på era fem första boxar. Den här vill ni inte missa. Ta den. Räkrisotton. Nu käkar vi. Varför dörren öppen? Okej. Men nu är det lite kallt här. Ja. Ska vi dra igång? Nu tänder vi brasan. Nu ska du lära mig. Yes! Ja. Nu ska du fylla den här delen. Jag lägger mobilen här så att man ser. Mm. Ja, det gick. Så. Vi ska fylla den delen. Precis. Du ska fylla den, men du vill gärna inte droppa det utanför. Okej. Ja. Och så ska du fylla precis så att det täpper igen hålen. Så du får fylla lite. Ja, jag får pausa försöka. Ibland och så får jag titta. Ja, precis. Men du ser väldigt tydligt när det... Rinn undan. Kan jag hälla på samma ställe bara? Ja. Vända upp lite mer här kanske. Det är ju fortfarande mer. Så, ser man någonting. Hur går det? Rinner det undan? Det rinner undan. Det rinner undan. Ser du? Ja. Ska jag fortsätta? Ja, gör det. Snyggt, där var det. Mm. Toppen. Har du spilt någonting annars? Nej, jag tror inte. Jo. Det har du. Då kan vi ta bort det, annars kommer det bli brinna. Okej, oopsie. Ja. Jag visste inte. Ja. Och sen tänder vi. Ja. Jag är redo. Sådär, då kan du tända den. Bara på här. Ja.
Wow. Så tar det ett tag för den att värma upp bränslet. Ja. Och sen ska ni få se hur det brinner. Exakt. Det är så mysigt. Så då har den fått upp lite fart. Ja. Och det här är så nice. Jag tycker det är skönt att sitta här, alltså på morgonen. Du tänder ju alltid den här på morgonen nu. Ja. Då sitter ju också barnen här lite. Och bara värmer sig. Ja. Det ger ju inte jättemycket värme. Men nej, men sitter du här så ja. Ger den ju värme. Det är kanske inte att du liksom som en riktig brasa så. Men nej. Det är ju heller inte en riktig brasa. Den är ju på, är det etanol? Ja, ja. Etanol. Är det så det ger ju inte ifrån sig någon lukt eller någonting. Nej, heller. Ingenting. Och ingen rök. Det här är inget skadligt liksom. Nej. Är det ett genidrag? Jo, men det här är det bästa vi gjort. Ja, men typ. Ja. Alltså, verkligen. Det gör så stor skillnad. Det är så mysigt att bara gå runt där. Det är typ som jag gör på morgonen. Ja. Bara plocka lite med frukosten och så bara är det liksom en eld här som brinner. Alltså, mysfaktorn har ju liksom höjts. Extremt mycket. Extremt mycket. Ja, älskling. Ja. Vilken fin hörna du gjorde. Ja, visst gjorde jag det. Ja. Jag är så nöjd med den här. Ja, verkligen. Och bara sitta och titta på elden. Ja. Här finns det tid för reflektion. Det gör det. Ja. Nu saknas det bara en tavla där bakom. Nej, men jag vill ju inte ha det. Nej. Alltså jag tycker så här, den här vanningen är ju så snygg. Så den får liksom ta över det. Jag förstår inte att du inte liksom... Jag fattar inte varför du vill ha en tavla där bakom. Du liksom, det, då blir det den och så blir det trappräcket. Och så blir det, alltså, det blir för mycket i rad. Ja. Håller du inte med? Nej. Nej, obviously gör du inte det som att du vill ha en tavla. Men jag tycker inte det. Nej. Alla får gärna skriva vad ni tycker. Ni kommer väl antagligen tycka en tavla då. Men jag tycker inte det. Nej. Harmoni. Harmoni. Nu kollar jag på de här. Ja, jag skickade över det till dig. Ja. Väldigt snyggt. Ja, berätta vad jag skickade över till dig. Du skickade renderingar på uteplatsen. Ja. Och då snackar vi på den sidan. Det är bättre kanske istället för att jag visar så lägger vi upp dem. Men jag kan ju fortfarande prata om dem. Mm. Om det är första bilden här, då ser man ju nerifrån gatan. Och här har du då lagt till, alltså här, det är ju samma på de här bilderna. Men det är ju liksom staket, murar, är det asfalterat här då eller? Det är asfalterat, men det kan vi välja vad vi vill sen. Ja, alltså vi har ju pratat lite om mönstrad betong, eller? Heter det så? Ja. Ja. Just för att det är billigast också, eller? Jag vet inte. Nej. Jag har inte kollat. Nej. Och det kan bli väldigt fint. Ja. Alltså våra kompisar till oss har gjort mönstrad betong. Och det var väldigt fint. Det är ju sjukt nice. Ja. Så det är ett alternativ också. Men du får plats, alltså två bilar här uppe. Ja. Det är ganska stort här ute ändå. Det kanske man inte tänker på nu när det inte är inmurat och sådär. Nej, men det kommer ju bli större också eftersom nu... luta backen där ute, sen bygger du mot en mur. Så då får du extra en och en halv meter typ. Ja, och just det här är det jag verkligen vill ha. Alltså jag vill ha en mur här som liksom avgränsar och sådana här töjer i. Ja. Och sen så, alltså det här kommer bli så jäkla snyggt. Jag tror det. Var det smart idé där med... Jo, det är en sak som vi kanske ändrar här. Mm-hmm. Men du ser ju alla spaljer där och allting. Ja. Den som är närmast garaget, den är ju för att det inte ska kännas som att den... garageingången är en huvudingång. Exakt, för i så fall så kommer ju alla komma dit, knacka på den dörren. Precis. Och vilja gå in där. Men oftast går vi där. Ja, men det kan ju vi göra också. Det ska ju vara våran grovingång. Exakt. Sen vill vi ju få upp alla, alltså till våning. Ja. Vad säger man? Plan 1. Ja, plan 1. Du kör ju 0, 1, 2. Jag har ju kört 1, 2, 3. Ja. Men ja, skitsamma. Mellersta planet kan vi säga. Då är alla med på vad jag menar. Ja. Och där ska ju alltså vara den riktiga ingången för gäster och folk och liksom, ja. Exakt. Men jag tycker och så sen ser du spaljé under precis under trappan där. Ja. Det är ju för att ta bort hela fasadmätarskåpet som ni kanske har sett också. Ja, det ser inte så snyggt ut från gatan. Men det ska ju också byggas in och så blir det också en som lucka in dit så att man kan komma åt det lätt och ja, men, och, jag tycker och det är då nice. Har du även en grind från garageingången så att du också kan gå ut mot trapporna. Förstår du vad jag menar? Ja, jag fattar. Och så sen även samma spaljé, eller vad, jag vet inte vad jag ska kalla det. Jo, det heter väl det. Ja, som täcker soptunnorna också. Mm. För det är någonting som jag tycker är det så här brutalt fult. Ja, men det fulaste som finns är ju de här gröna och bruna soptunnorna. Ja, det är ju så brutalt. Varför gjorde ni dem inte i svart liksom? Ja.
Varför grönt? Ja. Ja, i och för sig kanske ska smälta in med träd. Jag vet inte. Nej, vi vill ha en svart i alla fall. Tokigt. Ja. Nej, men det här kommer bli skitbra ja. När vi väl har råd att göra det här. Sen fick vi ju inte bygga högre än 50 cm mur. Vilket också är helt sjukt. Ja, det är helt sjukt. Vad jag vill göra till kommunen. Jag vill gå och fota alla andras murar och skicka in. Ja, men det ska vi göra. Ja, för jag tycker det är helt katastrof att ja. Vi inte får bygga högre när våran... Alltså, den är ju högre. Mm. Vi kan inte bara bygga 50. Nej. Nej. Men återigen, kommunen och jag, vi går ju inte jättebra jobb. Men det här kommer bli skitbra. Ja, jag tror verkligen det. Ja, men som sagt, när vi har råd att göra det här, 2038. Ja, ja. Någon gång då, någon 2038. Ja, vi kan göra det här. Ja. Ja, nice. Jag glömde en sista sak. Mm. Märker du, eller tror du att någon märker att vi inte, när du går ut från plan 1, mm. eller mellanplanet som du kallar det, ja. Då går du ju ut till ett glasräcke. Mm. Men sen går du till ett svart stålräcke. Förstår du vad jag menar? Var? I bilden. Du har ju stålräcket här nere. Mm. Så kommer du vara här uppe också. Man ser inte riktigt. Jaha, okej, okej. Nej, det tycker inte jag gör någonting. Alltså där. Jo, man ser. Ja. Nej, det tycker inte jag gör någonting. För jag vill inte ha glas där nere. Nej, nej inte här nere. Nej. Nej. Nej, jag vet egentligen inte varför man inte vill det. Nej. Nej, men jag tänkte inte på den här, så jag tycker det ser snyggt ut. Alltså då är det ju också så här, om du hade haft glas vid dörren, mm. då hade det varit en annan grej, för det är båda två är på husen. Det här andra är utanför huset. Ja. Det är en påbyggnad, så då kan du faktiskt, om du synkar allt det, så kan det vara synkat. Ja. Det funkar hur bra som helst. Men det hade varit ännu värre om du kör ut glas där, och ja. Sen kör den andra. För då mm. blir det också så här, glas på alltså det blir inte, nej, det här blir jättebra. Det är ingenting som har så här, när jag tittar på den. Bara, nej. Tack. Nej, så det blir bra. Det här blir skitbra. Vi kommer göra till att alternativ också. Mm. Där trappan går rakt ner. Alltså sista, om man säger stentrappan okay. som följer marken. Ja, att den går rakt ner, att det inte blir en klack eller mm. en utbyggnad. Liksom. Det blir sväng. Också intressant att se. För vi har inte riktigt satt där. Som sagt, kommer inte vi råd att göra det nu. Nej. Och inte inom men det är skönt att göra klart om det som man vet. Absolut, som man vet. Man kan ta in lite offerter och skönt. Ja. Litar vi på offerter? Vi litar inte på något längre. Nej. Nej, det jag litar på är att vår våning funkar och är så nice. Och brinner. Vad heter det? The Globe heter det. The Globe. Ja, man kan ju också ha, för er som är intresserade av den här, en lägre fot. Den har vi faktiskt också. Ja. Så att den står liksom direkt på marken. Exakt. Kan man säga. Åh, ska vi inte visa det en annan gång då? Så vi det får vi göra, ja. Men just nu känner jag för att jag vill ha den här, för då kommer den liksom upp i våran höjd. Mm. Men det kan vara ganska snyggt också att ha den på marken. Där vi såg den första gången i showroomet, då hade de den på marken. Ja. Ja. Och det tyckte jag också var skitsnyggt. Mm. Så att det är ett alternativ. För det passar ju olika liksom. Yeah. Alla är ju olika. Ja. Alla är olika. Alltså, jag är så glad över den här ytan. Jag med. Tänk när jag satt och ritade den. Ja. Det kändes märkligt att våga göra det. Ja. Men nu är jag så glad att vi blev den här ytan. Ja. Coolt. Coolt. Nu ska jag gå och sy en ärmar till Livias lilla tiger. Det låter jättekonstigt, men jag syr kläder. Åh, alltså. Kan du inte sy mitt skydd? Men då måste du köpa en bättre tråd. Ja. Jag kan inte sy med en vanlig sytråd. Var köper man björntråd? Nej, det har jag ingen aning om. Nej. Alltså så bra är jag inte. Alltså jag är bara hobby-syare. Heter den syare? Siare. Nej, det är inte. Men en sån som syr. Ja. Ja, men grymt då. Ja, då får ni ha en fortsatt trevlig dag, hörni. Ja, och glöm inte koden till HelloFresh. Kommer du ihåg den? JM1359. JM1359. Ja. Kul! Sköt om er! Hej!